Hur kan du som biskop förmedla Guds ord till din församling? Hur gör du så att de förstår det Gud har att säga? Jo, jag läser Bibeln. Det är ju människors vittnesbörd av Gud, av Jesus. Och när jag läser Bibeln så kör jag den rakt in i mitt eget liv och i den tillvaro vi lever. Och så försöker jag berätta vad jag upplever då. Hur det där mötet blir med människors berättelser av Jesus och erfarenheter av Jesus, levande Gud och vår tid. Ja, min fråga var varför de tre stora religioner som kristendom, judism och islam. De som utgår förmodligen från samma Gud kämpar eller bekämpar som varandra. Ja, det är ju inte så mycket bekämpande. Utan världsreligionen lever ju ganska harmoniskt och man lär sig av varandra i byar och i samhällen och tätorter. Men de är olika och människor är olika och att vi har olika världsreligioner är väl ett tecken på att människan är en rätt komplicerad, mångfacetterad varelse som har uttryckt sina gudserfarenheter på olika sätt. Varför tror du på Gud? Därför att jag upplever att Gud finns. Att tillvaron har en spännande, vibrerande drivkraft som är levande Gud.